Vi går mot ljusare tider. Det är ljuset från verkligheten som sanerar den moraliska förruttnelse som råder i den fria, öppna, demokratiska världen som inte riktigt är vad som har förespeglats. Det framgår med en allt starkare klarhet. Det är måndag, kära vänner. Det är måndagen den 22 mars 2021. Det är något numerologiskt mystiskt. Säkert. Då är det i alla fall dags för måndagsmyset. Ja, som vanligt ett enormt tack till er i publiken som följer och delar och ser till att hålla igång den här verksamheten som vi bedriver. Det är utan er som ingenting händer, helt enkelt. Ni betyder allt. Så tack för ert stöd till kanalen genom att följa och be andra att följa. Tack för era bidrag på och gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer karlnorberg.se och fördjupar er. Och som sagt, vi har Telegramtjänsten och den ger stor effekt åt den här verksamheten. Vi har ju hållit på ett tag och ja, det är ju som alla kan se lite mycket som händer just nu. Och vi kan konstatera att när det gäller den här coronan så tycks den få bli färdmedlet för, eller verktyget för, en hel rad olika saker. Det är fantastiskt vad man kan använda en sån här pandemi till. Det duger till både det ena och andra, minsann, ur ett opinionsbildande perspektiv. För det är ju det handlar om det här, alltså. Det handlar om att ha opinionen med sig för att kunna göra det man vill, och annars så går det inte alls. Det är illa i den djupa statens läger, eller Personalsgatan 8 då, när man i mitt i tidningen eller publikationen skriver att det planeras coronaproteströrelse och en massa poliser är naturligtvis där, och de har till och med tagit på sig riktiga skyddsmasker där och, som man har normalt sett i tårgassammanhang eller när det är mycket pepparspray i luften och såna grejer. Och ja, det är ju så att säga en översignalering som heter duga av en anledning, och naturligtvis en sån här tillställning är naturligtvis proppfull i alla fall. Det är bra mycket folk som är där av andra anledningar än vad som förespeglas. Det är helt säkert, och de här hetsningarna mot polisen, ja, det är ju bara vad det är då, helt enkelt. Det hade ju kanske varit enklare att ta det med argument för polisen, och då i så fall fråga egentligen om rakt ut om vederbörande polis då i så fall tar sitt samhällsansvar, eller om man bara gör sitt jobb. Det kan ju vara så. Någonstans har ju ändå individen en skyldighet, och det har ju fastställts för att det inte duger att säga att man bara gör sitt jobb. Det är vägen dit, den börjar så att säga i det här i så fall. Men som sagt, det är tydligen viktigt att hetsa mot polisen av en eller annan anledning. Och det leder inte till någonting bra, helt säkert. En man döms till fängelse för falsk coronaintyg. Alltså det är ju mycket, mycket märkligt. Det är ju inte bevisat varken det ena eller det andra i de här sammanhangen. Och det är ju klart att mannen i fråga vill ju ha en välgrundad rättslig prövning på det här. Så ja, vad ska man säga? Det vill väl till att man visar upp underlaget för vad som är den rätta läran i det här. Och har man då hållit på med falsarier, då blir det ju inte så där väldigt lyckat.
Det ena är ju liksom inte mindre falskt än det andra. I så fall. Och det här spelas alltså som ett rent folkbildningsprojekt. Och de prestituerade, ja, de har stacklet på sig. Och så finns det några sådana här fortfarande kulissupprätthållande operatörer kvar i det här som så att säga, för det inte ska gå för snabbt. Man försöker bromsa det med allt mer löjeväckande argumentation och retorik. Det kan alla se nu och det är inte ett dugg svårt. Det är mer än övertydligt. Och man lägger till då i Expressen till exempel att du kan vara skyddad mot corona utan antikroppar. Det kommer alltså slag i slag. Det är ju som det är då. Och det är som sagt, det är många som måste lugna ner sig och ta sig samman och tänka efter. Vad är det här nu för någonting som jag ser framför mig? Är det här rimligt? Är det inte rimligt? Vad betyder egentligen den här signalen för någonting? Vilket värdeladdningsmässigt innehåll är det som förmedlas? Det där är någonting som tar tid, men det går allt snabbare. Och det går naturligtvis väldigt snabbt nu i förhållande till vad det har gjort tidigare. Och omvärlden är väl med på bollen i vissa avseenden, dock inte de då som ligger oss svenskar närmast om hjärtat då. Tyvärr. Det är naturligtvis inte så där jättebra att verka utan att synas när man i DI då har något bolag som heter Norrsken som startar bolag för coronatester då. Och de radas upp, de här människorna. Det har ju en tendens att bli så nu när det ska klargöras vilka som har spelat på vilket lag med vilket syfte. Och att man då håller på med såna här hopklumpningar helt plötsligt och redovisar människor med namn och så vidare. Det finns en tanke bakom det också. Inte minst när det gäller den fina publikationen Bullet In. Människor måste förstå att det även i de egna leden förekommer människor som faktiskt företräder andra intressen än vad de uppger. Och så går det här till. Det här spelet, det är som en liten spionteater, eller vad vi ska uttrycka det som. Det har hänt en hel massa saker. I fredags så ramlade Joe Biden 3 gånger när han skulle kliva på ett flygplan som i alla fall skulle föreställa vara Air Force One, om det var det eller inte kan vi ju kanske lämna lite därhän i så motto. Det är ju, ja, vad det är. Men det är inte det enda som händer här, utan det händer en hel massa saker. Och vi kommer tillbaka till det här, den svenska, om vi ska kalla det för neokolonialismen. Det är ju liksom bara ett annat uttryck för samma sak, fast det här har ändå bytt så att säga modus operandi i den mån att det har blivit mer dolt, har gått under jorden ännu mer än vad det redan gjorde då, kan man säga, på 1600-talet där. Det är bara att googla till exempel stormaktstiden och se vad fan står det där för något egentligen. Hur står det om ekonomiskt inflytande och hur vet man att det sedermera försvann? Eller försvann det inte? Fortsatte det där egentligen? Och vilka reminiscenser finns kanske till och med kvar idag från den tiden, eller de här förädlar de sig och gick ännu djupare ner i de samhällsstrukturerna? Hur gick det till där egentligen? Man bör skaffa sig en uppfattning om de här sakerna, för det är någonting som kommer att spela roll i den tid som kommer här nu nära. Det är mycket som hänger ihop med Axel Oxenstierna och det här med Indien. Har vi ett Norrland? Eller kanske i Norrland har vi ett Indien då. Och det är viktigt, viktigt, viktigt alltså. De här grejerna är ju inte så kända bland svenskar, men jag kan garantera att de är ännu mycket mindre kända hos amerikaner till exempel.
Alltså, man kan tänka sig då, man ska fråga den amerikanska genomsnittsbefolkningen då, vilka grejer de kan berätta om när det gäller den svenska stormaktssidan i Europa. Det må vara dåligt här, men jag har på något vis en aning om att det kan vara sämre där. Men det är ju som sagt, de håller ju på att upptäcka att det finns i alla fall en massa konstigheter med Sverige hela tiden. Och där finns det ett antal bolag som tycks återkomma hela tiden. Och ja, vad det nu för med sig. Och då kan man ju kanske utifrån det sluta sig till att då kommer de kanske börja titta längre bak, djupare, för att se hur det här egentligen har kunnat etableras på det här sättet. Men som sagt, ni vet själva vilken tid det tar det här, och det tar tid för dem också. Samtidigt parallellt ska nutiden hanteras, och så måste man göra. Det måste vi först och främst se till att kunna hantera. Och det kan vi bara göra genom en tillräckligt upplyst och medveten befolkning. Så som sagt, vi har att göra, och ni gör det fantastiskt bra. I Norge är det samma visa. Det är ingenting som har förändrats på hur länge som helst. Och ja, de har samma sak att göra i Norge som vi har. Det är upplysning som gäller. Folk måste ha klart för sig hur verkligheten har sett ut historiskt. Och mot oss har vi då de som gör gällande att vi är totalt tröstlösa foliehattar som inte begriper någonting om någonting. Ja, och den argumentationen eller retoriken, den står ju för vad den är nu. Och det är ju ingenting att hymla med direkt. Det är störningar på telekominfrastrukturen, och naturligtvis, det var inte så återigen att Donald Trump gav sig in i det här utan att ha en idé om hur det här skulle genomföras och vad det slutligen skulle leda till för någonting. Och hela den planeringen var helt säkert klar innan han satte in dojerna i vardagsrummet. Och det måste varit omfall beräknade i en otroligt stor omfattning, så kan vi väl säga. Då vi konstaterar kallt att en 40-årig svensk ska förhöras om terrorattacken, ja, 9/11 då. Det är ju lite speciellt så där, och man skulle väl kunna tänka sig att den här kommer ju leda in på Saudi. Den kommer med stor sannolikhet därför att leda också till Bandar bin Sultan, och Bandar bin Sultan sitter ihop med BAE genom någonting som heter Al-Yamamah-fonden sen 1985, då Bandar bin Sultan tillsammans med Margaret Thatcher gjorde en liten variant här med Oil for Arms. Det var som det var, och därigenom har mycket av den här sunnisekteristiska extremismen finansierats, och via den sedermera uppställda lilla, eller världens största ambassaden i Bagdad, som har administrerat de här grejerna över Libyen och så vidare. Det är så. Men ja, Muslimska brödraskap och allt det här. Där finns alltså Bandar bin Sultan inblandad så det räcker och blir över. Och googlar ni Bandar bin Sultan på bloggen, så ja, det är inte en av de minst omskrivna personerna, om vi säger som så. Och han har ju finansierat pilotutbildningar och bla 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 sådär. Han var då i Washington när det här hände då. Ja, det är som det är med de här bulletinmänniskorna naturligtvis, och Expressen går ut med att IT-chefen försökte värva Joakim Lamotte till bulletin. Ja, det är någon form av uppsamlings-IT där. Någonting har ju de här människorna gemensamt i alla fall, om man, och när man redovisar de här människorna som faktiskt etablerade opinionsbildare, då säger väl det någonting. Och det här är väl så vitt det är känt ett enskilt intresse, den här bulletinpublikationen.
Det kan man väl tänka sig, va? Ja, och jag tror ingen missar det där, vad det är för någonting nu längre. Det är en del i folkbildningsprojektet, alltså. Det ska man ha klart för sig nu, eller tänkt från de som styr regin av det här, den här folkbildningen, att det här ska vara en väckarklocka. De här människorna pysslar inte med upplysning på det sättet, de pysslar med opinionsbildning. Och den opinionen är liksom inte någonting, det är inte det allmännas bästa som är punkten, så att säga, man går mot. Vi, ja, vad ska vi säga? John F. Kennedy Jr., ja, signaturen i alla fall då, tyckte att USA och England och Israel och Ryssland, Frankrike, Tyskland, Iran och Indien håller på att genomföra det här folkbildningsprojektet nu, alltså. Och de som står på tur sedermera är då de som ligger lite, så att säga, efter då. Och ja, ni kan ju gissa vilka det är då i vanlig ordning. Det är som vanligt. Och kärnan kommer ju sist i så motto. Det måste finnas tillräckligt med underlag. Och det är därför det här kommer att välla in utifrån. Men vi har ju en del att göra här, så det står inte still här för den sakens skull. Men som sagt, det är en bra bit att gå också. Folkbildningen har varit intensiv här, eller hjärntvätten då, om man vill kalla det för. Den tidigare då. Och nu gäller det att tvätta av det här skiten, helt enkelt. Och komma in mer i ljuset av verkligheten för fler människor. Det blir ju lite sådär att sitta och, ja, det är ju samma sak hela tiden. Och det här har ju lagts upp ganska noga då, så när den här prästen som var med när Joe Biden svors in då, eller vad det nu var eller skulle föreställa för någonting, han är under brottsundersökning i Kalifornien nu då. Ja, det är speciellt naturligtvis. Det är ju liksom ingenting som är som det var sagt. Och ja, man får väl nästan tycka att det är lite tråkigt det här med Joe Biden också. Visserligen, vi förstår att det måste vara tydligt, men ja, hur tydligt ska det behöva bra vara då? När WHO till exempel, som är ett halvhyfsat korrumperat FN-organ, säger då att det finns en enorm potential i det här AstraZeneca och vaccinet, får man nästan utgå ifrån att det handlar om att sänka WHO, alltså. Det är så det är. Och de här toppstyrda organisationerna är ju just till för att gynna de här enskilda intressena som har dragit nyttan av att vara, så att säga, föredragna globalt. Och det är ju, så att säga, styrt rakt igenom. Vi har väl inte sådär mycket att säga om Stockholmsbyråkratin i så mått, och den är ju vad den är, och det har aldrig varit något annat, och det kan aldrig bli något annat heller med den typen av verksamhet. Så Sverige kommer naturligtvis helt följdriktigt nu och kräver sanktioner mot Turkiet efter hotet om partiförbud. Och ja, det kan ju vara så att Erdogan surnar till här nu och börjar dra saker till sin spets. Och ja, vi blir snart varse senare det här myset om att vad som händer direkt, och det är ju som sagt, det är vad det är. Det är inte så många som gör så där särskilt mycket utan de här telefonerna och informationskontrollen, helt enkelt. Det är som det är, och den här bilden som Johanna har gjort med Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin, Donald Trump och Xi Jinping, den är naturligtvis talande, milt uttryckt. Det är jätteklart att det är så. Det står i en ledare i Expressen att Kina är det största hotet mot Sveriges demokrati,
Och ja, nu är det ju inte så många länder kvar snart som inte är hot eller utgör hot mot svensk demokrati. Och ja, det är väl som att i så fall så är väl då Sverige jordens enda demokrati i någon mening. Nu när det börjar så att säga surna till mot Joe Biden. Och Joe Biden, han är ju ingen frihandelsvän då, har man nu kommit fram till i så att säga den djupa statens journalistläger. Men som sagt, i den delen så ska man också tänka nu på att det här spelas för att utvecklingsstegen ska vara avpassade. För det är ju liksom när de här förloppen, ur de här olika perspektiven sker, de här sekvenserna så här, så är det ju som så att det som krävs då, det är att det hela tiden skapas en förändring i opinionsbildningen för att kunna ta nästa steg. Det är ju där det ligger. Och det kan man se då ungefär på synkroniciteten i olika publikationer. Där kan man se mönstret. Det är ungefär som trollen, de reagerar eller beter sig också på det sättet. Så man kan nästan alltid se dem på det mönstret då. Vad det är för någonting, det är inte så jättesvårt när man vet vad man ska titta efter i så mått då. Det är naturligtvis ganska så anmärkningsvärt att den här advokaten Lynn Wood i USA, han har intervjuat olika figurer genom åren i olika sammanhang och väl samlat på sig en liten informationshög då, kan vi säga. Och han har då en visselblåsare som de föregående administrationerna har varit, de före Donald Trump, de har varit rätt illa ute moraliskt, kan man säga. Och det kommer naturligtvis att komma fram. Så är det också. Men det här, för att kunna fungera, måste det här vara underbyggt nerifrån. Och då är det som sagt mycket bättre då att man tar det här folkbildningsvägen och samtidigt då bearbetar de delarna inom de rättsvårdande myndigheterna och instanserna så att de är allt mer fria från korruption. Och det är som sagt, det är en grannlaga uppgift. Och varje land har ju naturligtvis att se till om sitt eget hus i den delen. Det är ju inte så mycket att prata om. Det blir rätt självklart. Ja, Sverige kan inte låta Kina köpa upp medier, säger någon som heter Kronqvist i Expressen. Ja, vi älskar vårt Stockholmssyndrom naturligtvis. Och det här med att det är väl ändå inte kinesiska staten som köper, det är väl privata företag. Ungefär som de här monopolen de har i den här hårda kinesiska kommunistdiktaturen. Det är sådana företag eller företrädesvis. Det är hela tiden det där att genom sig själv dömer man andra, och därför blir den här typen av retorik helt värdelös. Man kanske skulle kunna göra en jämförelse och titta eller se efter hur många finansoligarker som Sverige då, som är den enda demokratin, har gjort sig av med eller satt in i fängelse eller frihetsberövat eller avhänt tillgångarna eller whatever. Hur många är det som staten har tagit? Det är noll. Ja. Och vad gäller Kina, Ryssland, USA, är det samma där? Nej. Så när det gäller den delen så tycks det i alla fall vara mer demokratiskt på andra ställen än vad det är här. Det kanske man ska fundera lite på i de sammanhangen. För det handlar ju om det svenska rättssystemet. Det säger ju till och med den förra amerikanske säkerhetsrådgivaren. Nationell säkerhetsrådgivaren. Ja, det är ju en trevlig bild där med SNN-VDR. Och det är ju trevligt
ju fler människor som känner till det här som vi håller på med. Men det måste någonstans också vara så att vi ser allvaret i det här. Och förstår att vi är illa ute om vi är lata nu. Då hamnar vi på ett ställe där vi inte vill hamna. Även om vi redan är på ett sånt ställe så hamnar vi ännu värre till då. Det går liksom inte att hålla tillbaka i det här nu. Utan det som gäller är att stå på med upplysning om hur det här ser ut. Så att folk förstår det. Så att vi tillsammans kan adressera de problem vi står inför som befolkning. Det är det som gäller, helt enkelt. Och det går ju jättebra, så naturligtvis i en maltesisk toppolitiker hamnar i en korruptionshärva. Det här händer samtidigt som i princip som Turkiet agerar mot centralbank. Och vad det här kokar ihop till, det har att göra med Sverige det också. Och naturligtvis så finns det en rad olika företag etablerade på Malta, inte minst spelbolag då. I USA har det gått så långt som man säger på större kanaler, till och med på Fox nu, att herr Underlivs porslin, han har ingen befogenhet till någonting överhuvudtaget knappt. Så det är helt patetiskt det där bara. Och ja, sen är det ju då diskussioner om det egentligen då är Kamala Harris som bestämmer. Men det är ju inte Kamala Harris som bestämmer heller. Och det är som sagt, som alltid, den som sitter på kontrollerna bestämmer. Så är det. Den som kontrollerar bestämmer. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Chris Miller är kvar på Pentagon till exempel. Det kan vi ju säga. Och det blir ju naturligtvis någonting som många människor faktiskt tycker att det här har vi ju vetat nu. Men det räcker inte att vi har vetat det, utan det måste bli fler som måste veta och förstå. Och därför travar det här på så här. Då kan man ju tycka det är tråkigt, men det är lika förbannat nu det här jobbet ska göras. Det kommer inte att göra sig själv. Det är inte så. Och ja, man får väl undra kanske vem det är som underminerar presidentämbetet då. Och håller på och pratar om Richard Grenell, den förre ställelsen, alltså ställföreträdande chefen för DNI då, alltså Director of National Intelligence. Det är ju naturligtvis en fråga som många tycker är lite konstig. Och så mycket kan man ju säga att när var anbelangar Google då, så kan man ju säga så här, det där verkar ju inte riktigt. Alltså det där är väl rakt av att påstå att Joe Biden inte är president då, utan säga att det är Richard Grenell som är president då. Det är väl om något att minska förtroendet för Joe Biden. Och det kan liksom inte ens vara tillåtet att göra sådär, det är inte en chans. Men det görs ju i alla fall, och möjligen då, så om det har bäring på verkligheten då, då är det ju förmodligen en annan anledning bakom det, och det är väl att lägga ytterligare då lager mellan då den som har upptäckt att det här ska ske då och vad som, ja, tidigare då, och så att säga inte kunna bli klandrad för att ha styrt den utvecklingen på ett otillbörligt vis då. Och då kan det ju vara bra att det är ju ingen som kritiserar Grenell sådär, så skulle det vara så, så då må det ju ändå ha sitt syfte i så fall. Men det kan vi väl avvakta med så länge, helt enkelt. Det är många sådana här grejer som kommer, eller flera sådana här grejer som kommer komma upp, eller kommer upp nu, och det är ju ett tecken på att vi kanske ska vara lite försiktiga med att fästa tilltro till, ja, så att säga, det föreskrivna protokollet påstår. Det är väl en rimlig grej kanske. Det är ju trots allt så att institutionaliserad korruption, den kommer ju ljuga för att skydda sig själv, så är det också. Och eftersom systemet som sådant bygger på att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad, ja,
Vad kan det bli liksom? Det kan bara bli så. Och ja, vi har väl konstaterat då att den här Stockholmsbyråkratin, den är ju någonting som har spritts ordentligt. Och Malta är ju ett riktigt näste när det gäller den delen. Malta är också ett näste när det gäller tillverkning av kontanter, eftersom det här bolaget som en gång var då i, låg i Tumba, som tog över efter i Tumba bruk då. Det bolaget finns på Malta också. Det kan man ju tänka sig kan vara en bra grej där. Malta är ju då så att säga ett skatteparadis också. Det här ska man tänka på. Och sen är det bara att googla och titta. Även om Google kanske inte är helt tillräckliga då. Men i alla fall. Så. Ja, vi har massa saker i Arizona. BB-39 där. Slagskeppet. Som, ja, ska vi säga, exponent för utvecklingen framgent. Som hon togs inte upp först då. Och reparerades inte. Men i alla fall så har man bestämt sig för att resa sig från havets botten. Eller vad man ska säga. Phoenix Rising där då. Och ja, Arizona State Senate Orders Hand Recount. Ja, av 2,1 miljoner poströster. Då återstår att se om det här är rätt namnteckningar. Det är rätt papper. Det kanske finns identifikationer på valsedlarna. Dolda. Någon kan ju ha tänkt på det och vetat om att det här skulle ske. Och låter det hela spela ut sig. Och visar det sig naturligtvis att allt är i sin fulla ordning. Så. Vilket då inte särskilt många tycks vara övertygad om med avseende på att det faktiskt ska ske en sån här nu. De har garanterat belägg för det här utspelet, annars kommer de få för evigt stå med skammens åsnören på skallen helt enkelt. Och så kommer det ju inte att bli, det är helt säkert. För att inte säga helt jävla säkert. Jaha, och löv under isen avslöjar när Grönland täcktes av skogar. Ja, och det är väl lite... Ja, det är ju förargligt. Helt enkelt att miljön ändrade sig sådär, alltså klimatet. Då kanske vi ska klimatstrejka lite då så. Det är ju inte... Det här är ju inte sådana uppgifter man vill publicera. Det är ju liksom inte bra för de här kulissernas trovärdighet att den typen av information kablas ut. Alltså det är ju ingen, det är ingen succé, om vi säger som så. Ja, vad ska vi säga? Det här spelas ju i steg. Och ju längre planeringshorisont man har, djupare så att säga, desto bättre chans har man att vinna. Så den som har den längsta eller djupaste planeringshorisonten kommer att vinna. Och det i sin tur bygger på hur vida perspektiv klarar man av att lägga in i den här bedömande mallen då. Det är ju lite metoden. Och det är klart att spelet i Nagorno-Karabach, Armenien och så vidare, det är ju riggat såklart. Och det är avpassat för att komma som en del av den hela geopolitiska utvecklingen som är koordinerad då för att ge sig på den här djupa statens fenomenet då som finns globalt. Och det i sin tur syftar ju till då att eliminera förekomsten av det här, och den har ju så, alltså sin kärna bak då. Vi brukar ju säga ett par hundra år, men nu börjar vi komma längre sådär, så nu kan vi säga att bak i Axelstiernas dagar sådär, och sen går det ju faktiskt en bra bit till också. Så det där, ja, det har varit mycket handlingar i lönndom, eller om man ska säga, som har passerat förbi historieböckerna utan att nämnas då, skulle vi kunna säga. Och det är ju speciellt kanske att man har ägnat sig åt sådana saker länge.
faktiskt. Och ingen har ju kunnat göra något åt det uppenbarligen. Det är ju bara som det är. Det är i USA nu så pinsamt med Joe Biden, så medborgarna skickar brev till ryska ambassaden och ber om ursäkt för sin president. Det känns inte som att det är någonting som ligger så nära till hands för det svenska folket att göra. Man skulle väl nästan kunna säga som så att den svenska befolkningen skiter nog ungefär lika mycket i vad statsministern säger som vad omvärlden och tycker om statsministern också. Det är bara så. Det här är ett jävla... Ja, det är ett rått bo helt enkelt. Och det är väl bra, återigen, den här historien bakom. Och vi ska slå ett slag för föreläsningarna som har börjat ha en hög fart. Otroligt kul att se. Det är viktigt att kunna de här delarna som ligger bakom. Det handlar ju om allt från telekominfrastruktur till narkotikahandel till framväxten av moderna underrättelsetjänstkollektivet och så vidare. Det är ju en stund i varje, men det är förhoppningsvis väl värt tiden. Det är många som är positiva och det är ju väldigt, väldigt många som har sett de här nu. Och det kommer ju göra en rätt så stor skillnad ur ett medvetande perspektiv för befolkningen, såklart. Det är inte så lätt att sätta de här föreläsningarna eller så och sen komma och säga nej, de där kände inte varandra liksom. Nej, det var inte alls med något syfte det här hände sen, utan det var bara som det var helt enkelt. Ja, man får nog tänka sig att det kommer mer faktiskt. Mycket mer dessutom i det här. Och jaha. Man konstaterar att det är många ryssar som är skeptiska till Sputnik. Det är så att i Ryssland finns det fortfarande massor med människor som har levt under Sovjeteran då, eller det här kalla kriget kulissen då. Det är så att man vet att, eller man vet vad institutionaliserad korruption var för någonting. Man är bergsäker på det helt enkelt. Man hade som sagt en nomenklatura där som var då som sagt ett etablissemang som hade enorma fördelar relativt övriga samhället och så vidare. Och det var alltså en korruption som inte liknade någonting. Samtidigt finns det många där som tycker att det ändå var bättre än det här oligarksvinerierna som var efter att Warszawapakten föll. Och där kan man väl säga så här att alltid när de här stora vinstmaximeringsintressena börjar cirkulera i diskussionerna, då är det naturligtvis så att då ska folk med rätta bli misstänksamma. Det där är inga välgörenhetsinstanser. Inte på minsta vis. Det ska man ha riktigt klart för sig. Och ja, i Ryssland är det då bara 30% av befolkningen som vill vaccinera sig. Och ja, 64% tror att viruset som orsakar covid-19 har framställts som ett biologiskt vapen. Det är, ja, naturligtvis... Ja, man kan naturligtvis inte säga att skepsisen är helt ogrundad. Det är ju vad ryssarna säger om det då. Och... ja, en immunolog alltså. Mm. Och det kan man väl säga så här att i det moderna kriget så det blir nog för mycket väsen att så att säga momentant ta skada eller sätta ur spel för stora mängder människor. Så är det också. Det får vara någon form av lågintensiv biologisk krigföring om det ska fungera. Nu är det naturligtvis i det här fallet mest frågan om en medial opinionsbildningsmässig krigföring. Inte så mycket den virologiska delen. Och ja, det som vi har sagt, vi är inte så intresserade av just den här virologiska delen därför. För det är det andra som gäller helt enkelt. Och motsägelserna blir naturligtvis bara större och allt dummare, mer uppenbara. Och ja då, då får vi väl tänka oss att här vad det lider så kommer väl
även den rättsliga delen i de här svängarna för svenskt vidkommande att komma upp i ljuset av verkligheten. Vi kan nu konstatera att nu har ju flera stycken börjat förstå det här, att det står ju faktiskt då här i regeringsformen, då finns det utrymme att så att säga skapa bestämmelser för att motverka till exempel farsoter. Och då blir ju hela den här historien med den här pandemilagstiftningen, det blir ju någonting lite märkligt. Och speciellt när det är så inkonsekvent tillämpat, så folk kan ju inte gärna tro på att de menar allvar. Det är å ena sidan, och sen är det å andra sidan. Det är lite grann det där att, det är, att öppna Liseberg liksom, men hålla kyrkorna stängda. Det är lite sådär va. Det är svenskt skulle man kunna säga i det här läget. Vi kommer att få stöta där och blöta det, och det är viktigt nu att man förstår att den rättsliga grunden för de här frågorna är avgörande. Och alltså, man kan inte bara stå och skrika att det är det ena eller det andra mot grundlagen om man inte har liksom satt sig in i vilka grundlagar det är som finns överhuvudtaget och vad egentligen reglerar de här och så vidare. Det där är mycket mer viktigt än vad många tror faktiskt. Och det blir ju lätt så nu att det blir yvigt och det blir känslostyrt. Alltså folk reagerar, uttrycker sig i affekt. Och Boris Johnson, han vet hur man ska spela för att vinna, och han uttrycker rakt av helt enkelt att brittiska medborgare är 24/7 targets för underrättelsetjänsten, alltså den egna befolkningen. Då får man väl nästan säga så här, att det är tur att vi är i Sverige, inte har det så illa ställt, och vi har ju liksom aldrig hållit på det där viset någonsin, kanske, eller kanske inte. Och det beror då i så fall på att Investor är så snälla och tycker så väl om den svenska befolkningen. Det är anledningen i så fall, ifall det inte förekommer. Det låter väl lovande, gör inte det? Det är, vad ska vi säga? Det här pågick över i helgen då, över hela världen, vilket i sig då är lite speciellt, och man får tänka på att vem gör vad och varför och så vidare. I andra länder är det ju lite annorlunda klimat än här. Och det är som sagt, varje region och land har sin kulturella grund betingad av någonting. Och därför så ser det ut som det gör helt enkelt. Man måste köra det här lite olika. Och vi kan väl konstatera i alla fall då att Sverige är ängsligt, räddhågset och så vidare. Man behöver alltså inte hetsa mot poliser. Det finns ingen anledning. Utan om man är saklig ton och lugnt argumenterar för vad man tycker och varför, då är det ju så. Men man ska nog ha klart för sig att det är nog en fördel om man håller på med det här, att man så att säga vet ungefär vilka grunder som föreligger. Det är en bra grej, en bra start liksom. Bra utgångsläge skulle man kunna säga. Och inte glömmer bort det. Då tycker vår fantastiske herr Damberg att total brist på respekt tycker han det här är då, med de här manifestationerna, och det må han ju tycka i så fall, men det är ju fortfarande på så vis att det borde ju inte så att säga vara så främmande för honom att då kanske tänka så att säga, men då vi gör en rättslig prövning av det här, så måste då så att säga det fastställas den vägen
att det faktiskt finns grund för de här åtgärderna och det finns en proportionalitet i det här. Och att vi därför har stöd i lagstiftningen för de åtgärder och insatser vi vidtar. Men det gör han inte. Det är precis samma sak som i USA. Det mest rimliga av allting, det är ju naturligtvis att Biden-administrationen uppmuntrar till genomgång av det tidigare presidentvalet. Och se till att undanröja alla möjliga tvivel. Och få en rättslig grund fastställd som folk har att förhålla sig till i det. Det kan inte vara liksom svårare än så. Och det här som man håller på med nu då, det är ju, ja, det är väl kanske så att Mikael Damberg har medverkat mer till att försämra arbetsvillkoren för vårdpersonal än man vill kännas vid. Han är kanske haft sådana prioriteringar att han inte riktigt vill tala om vad de är för någonting öppet. Det kan ju vara så också. Och det blir ju bara dummare ju mer de håller på och travar ner i det här hålet, så gräver i det här hålet. Det blir ju inte mindre bra när Expressen, som har då blivit någon form av husorgan för att skapa misstro mot allt vad covidiotin heter. Det är uppenbart att det kan inte vara någon sån här idé om att det här ska vi göra trovärdigt. Det kan inte vara det som verkar ledande. Det finns ingen möjlighet alltså. Så korkade strateger finns inte ens på Expressen. Experterna, därför är flockimmunitet omöjlig. Och ja, vad blir det nya normala då kanske? Blir det mer lögner då kanske? Eller vad är det som är tänkt om det här ska hålla? För systemet havererar ju ändå liksom. Det är alldeles säkert. Det har med räntekostnader att göra. Och den inte ens covidiotin biter på räntekostnaderna. Som ni kan se så tar nämligen inte bankerna bort några räntekostnader. Det blir inga uppskov liksom med dem. Bra va? Ja, men det är snyggt. Så. Men ja, flockimmunitet mot räntebetalningar. Vi väntar. Vi får väl se. Och ja, nu är det jurister som börjar säga då att regeringen börjar ifrågasätta oetiska vaccinationspass. Ja, många måste börja ta ställning till det här nu och tänka efter. Vad är det rimligt? Vad håller de på med? Varför gör de så här? Men då kan man ju vända på det och säga så här. Att det är under inga omständigheter på det viset att det här inte kommer att kunna prövas i andra rättsliga instanser än de svenska, som är ju vad de är då. Det handlar ju om det svenska rättssystemet även ur ett internationellt perspektiv, och det är inte beroende på att det är något smickrande med vårt svenska rättssystem. Det är också helt säkert. Vi innebär någon form av belastning för omvärlden eftersom de har ett engagemang i saken. Det är inte bara av humanitär välvilja som de hör av sig. Ja, det är många idéer om det här med exilryssar. I Omni till exempel, som också får anses utgöra ett exempel på vad man inte ska hålla för linje i förhållande till verkligheten i sin beskrivning. Det är exilryssar flyger hem för covid-vaccin, jag vill leva. Och det här sker samma dag som text-tv talar om att det är bara en tredjedel som vill ta det där, och 64% tror att det här är ett biologiskt stridsmedel som någon har planerat och placerat ut. Det är lite olika där, ska man säga. Och det här var samma dag då, igår söndag. Ja, ny taktik i Tyskland. Dagspass till friska personer. Ja, det börjar bli väl tydligt för att det ska vara spännande. Helt enkelt. Men så länge folk inte tvingas att ta ställning eller engagera sig, så kommer det att gå långsammare än vad det behöver göra. Det finns målsökande statistik till exempel, och det är naturligtvis
jättebra att kunna ha sån. Det beror ju på lite grann. Som man ropar får man svar. Och man kan säga så här. Antalet döda bland folk som är över 100 år. Så att säga. Det är oerhört högt. Häpnadsväckande nog. Mm-hmm. Och de har naturligtvis covid också. Ja. Och det som inte går att prova fram då, eller testa fram. Ja, vad ska man säga? Det är lite svårt då. Ja, det här är tiden då Expressen får skriva en riktig tårdrypare om mannen som ropar frihet och släpas bort av polis. Man måste få den stora massan att vända nu. Och de behöver mycket hjälp på traven. Och de är så att säga vana att bli skedmatade. Och då är det inte läge att ta så att säga någon annan sked eller så. Det kan lätt bli för stora bitar att svälja då. Utan det får nog faktiskt ske genom de etablerade kanalerna för att minska friktionen i samhället. Och det är ju någonting som kan vara värt att komma ihåg nu i vad som kommer. Det är, ja, det är sådana här vulkanutbrott på Island. Och det är ju lite speciellt när det gäller vilka spår det sätter i atmosfär och så vidare. Och det är kanske någonting som har med miljön att göra. Och man släpper en sån här egentligen ut mycket saker, en sån här vulkan. Eller är det bara lite grann det? Ja, det är sånt som man kan tänka på när man ser såna där nyheter. Och ja, vi tyckte, eller ställer frågan retoriskt, ska det verkligen behöva gå så långt som till grupparna av tester med dubbla munskydd på ett led linje med rättning mitt åt? Nej, det ska inte behöva göra det alltså. Det här måste liksom, kom igen. Det finns liksom, det finns ingenting som ger cred till systemet och dess förespråkare i det här läget. Ingenting. Det är helt noll. Så det är bara en fråga om tid här nu. Och naturligtvis i sådana tider hittar Boliden ny stor guldfyndighet. Vi frågade bara retoriskt då om de har plundrat några på guld nu igen. Och vi föreslår att man läser då den här. Hela är faktiskt intressant också. Så där, men det finns just de där guldet i Riksbanken då. Och under den perioden så är det ju faktiskt känt vilka det var som egentligen skötte Riksbanken. Och dessutom så fanns det alltså i stats offentliga utredningar 9:20 sidan 194-197. Så finns det beskrivet om den här affären med Arborbanken, det där förvärvet av Arborbanken. Och det är så att Investor ägde alltså substantiella delar av moderbolaget IG Farben. Och man kan säga så här, de hade redan då klart för sig det här med optioner och preferensaktier. Det hade man alltså redan 1857. Så oavsett vad de stod för eller inte stod för, så var det inte det de visade upp. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. Och ja, som sagt, de skötte Riksbanken under andra världskriget. Det är bara så. Och ja, i USA så stämmer 21 stater Joe Biden för att han har stängt ner då den här Keystone pipelinen. Och man kan ju säga så här, det är ju inte Donald Trumps fel att Joe Biden gör det. Och några som är glada är ju faktiskt förmodligen miljövännerna, därför att den här verkningsgraden på den här frackingbrytningen, den är otroligt låg, så att framställningskostnaden för den här skifferoljan, den är otroligt hög. Och det är ju en aspekt på det, och en annan aspekt på det är att den är otroligt ovänlig mot miljön. Så om man nu ska få det där nedlagt på något sätt och inte vill ha
skulden och bli impopulär för man har sabbat massa arbetstillfällen. För folk ser ju hellre till sin plånbok då när det har gått så långt. Ska det vara plånboken eller miljön, då blir det plånboken. Punkt. Ja, men nu är det som sagt inget problem för Donald Trump till exempel, eller de som bekämpar den djupa staten i alla fall. Det är ett problem för Joe Biden och hans väljaropinion. Det är hans fråga att hantera. Han bär den i första hand. Det är bara så. Ryssland angriper vaccinet med desinformation. Då skriver då Aftonbladet en sån riktigt fantastisk artikel. Och man kan säga att det går nog inte att uttrycka det där så mycket mer tydligt. Det är lite grann så där att man håller på att puffa folk mot kanten. Och de som inte förstår i tid, de kommer falla över kanten sen när det kommer. Det gäller att gå undan av egen maskin alltså nu. Men nu börjar det ju bli så enfaldig nivå på det här. Att det kan inte vara särskilt långt borta innan det börjar komma saker som förändrar samhällen och deras grundvalar helt enkelt. Värderingsmässigt. Det är en katastrof med den amerikanska gränspolitiken mot söder. Ja, det är det ju. Och det är ju en tanke bakom det och Joe Biden. Alla förstår att det är barntrafficking det här handlar om där till exempel. Alla förstår att om det ska vara nedlåst i hela samhället, då kan vi inte hålla på att släppa in en massa människor som vi inte vet har covid. Alla förstår att det är ju jätteosolidariskt och jättedumt och styggt och kränkande att begära covid-tester av dem. Och så vidare. Det är de här migrationen och covidiotin, det är samma typ av känslobaserade skitkulisser då, och de ställs emot varandra när folkbildningsprojektet accelererar nu alltså. Flyktingarna har alltså covid. Och då kommer hela det här. Och som sagt, vem initierar de här grejerna någonstans långt borta? Vem sköter logistiken i det här? Det är ju någon som gör det också. Och vad har hänt här i Sverige egentligen i de här sammanhangen? Med migrationsvågor och sånt. Hur har svenska Migrationsverkets coronastrategi verkställt i saken med avseende på smittorisker och så vidare? Ja, men det här måste ju trots allt vara en helt central fråga för Migrationsverket, som trots allt har en del att göra med gränspassager. Det är ju någonting som inte pratas så där jättemycket om i de svenska medierna eller andra medier så. Och det är naturligtvis på goda grunder. Det vill man inte. Så. I Venezuela så finns ju Ninus Petroleum, som alla vet då. Och den här gasfabriken som exploderade var en terroristattack. Och vad ska vi säga? Det är det där gamla vanliga igen. Det är ingenting som skiljer. Det är bara samma gamla sjökvistar. Och vi slog ett slag för gammal svenskby i Ukraina. Det är som sagt, det är blågult som gäller där. Och det är inte bara Ericsson som finns där. Det finns annat också. Och trots allt så kan man väl tänka sig, om nu en svensk kungadotter gifter sig med kungen där nere på 1200-talen. Eller om det var 1100-talet, men 1200-talet tror jag. Ja. Då är det väl risk för att det finns etablerade strukturer från toppen och neråt. Och de har väl suttit där då. Det ska vi nog inte utesluta. Faktiskt.
Det är, ja, speciellt att hela tiden hitta nya. Det är ju inte så att vi åker runt här i Sverige och hittar så många nya här. Det finns inga byar, alltså nej. Men i det omvända då finns det minsann. Det är bara att konstatera. Och för historieskrivningen har inte varit så där jättenoga med att förtydliga de här delarna. Av någon anledning, såklart. Undrar vilken anledning det kan vara. Det kan man ju fråga sig. Polisen blir följaktligen kritisk till coronaregler nu. Och de är inte förklarade på ett bra sätt. Och det i sin tur riskerar att leda till att det uppstår slitningar i samhället. Och ja, det är ju så. Inte minst i den meningen att det riskerar att göra att en massa poliser börjar ifrågasätta vad det här är för någonting. Egentligen. Det är inte så att de är stendöva och inte människor och någon tid på dygnet inte är poliser. Det är ju liksom så. Och ja, det är kanske inte så roligt för barnen i skolan. När de andra ungarna vet att pappa är polis. Och pappa håller på så där. Och släpar iväg folk. Som skriker lever friheten. Det är kanske ingen vinnarsituation. Faktiskt. Det får man också ta hänsyn till i dagens läge. Det är ganska så anmärkningsvärt det här med att advokatsamfundet ville ha covid-19-lagen snabbare i höstas där eller innan jul. Och nu säger polisen att det här är otydliga grejer, alltså motsägelsefullt och dant. Och ändå ska då eller advokatsamfundet då ha den högre juridiska kompetensen i det här sammanhanget. Man skulle kunna säga att det verkar ha ruttnat från huvudet till en icke obetydlig omfattning. Och många kanske tycker det har varit roligt att hålla på med nu, men nu är det slut med det helt enkelt. Ja, i Hongkong så missbrukar man coronaviruset för politisk kontroll, skriver då Dagens Industri, har jag för mig det var. Ja, nu var det. Och många inom den internationella finanseliten rasar efter att barn har låsts in i karantänläger. Mm. Men inte skulle väl... Det skulle ju aldrig ske här. Att man använde coronan för att plocka politiska poäng i önskad riktning. För att kunna genomföra insatser som hade realpolitiska effekter, alltså inte bara var till exempel ökad repression och såna grejer. Mm. Men det hjälper inte nu. Det ekonomiska systemet är vad det är och det kan de inte göra någonting åt. Det är som sagt det är pengar som styr ekonomin som kontrollerar politiken. Med eller utan corona. Så är det också. Att man nu öser ut pengar. Så här. Ja. Det är ju för man vet vad pengar är. Och vad som kommer hända med de skulderna. Det är därför. Ja. Joe Biden säger att Kamala Harris är smartare än vad han är. Och det är ju väldigt förtroendegivande antar jag då, för alla som tycker att Joe Biden är president. Och det är mellan gångerna han snubblar upp för trappan och så vidare. Och ja, det är väl inte sådär jättebra med Joe Biden. En annan som det är inte så bra med det är en AstraZeneca-topp som heter José Baselga. Han dog vid 61 års ålder och det var ju lite ungt kanske. Och ja, oflyt helt enkelt. Det är ju sådana tider där det kan bli så, helt enkelt. I Norge så har det dött två döda ytterligare av blodproppar efter vaccin, skriver Dagens Industri. Samband kan inte uteslutas.
Nej. Ja, som sagt, det är motsägelsefullt. Värre. Det är bara så. Och demokratin måste pausas för att lösa klimatkrisen, tycker då Svenska Dagbladet i en artikel. Ja. Jag vet inte. Det blir inte så jävla mycket dummare kanske än det. Det är ju liksom samma sak nu. Och ja. Det är svårt att tro att det här egentligen finns. Det är så Kafka, så det är otroligt. Men det är som sagt, det är svårt att få alla att kliva samtidigt. Det är vår uppgift att se till att fler förstår vad som händer. Och det blir ju inte lättare när då John Ratcliffe kommer och säger att det finns då en quite a few more UFOs detected than public knows. Alltså, jaha. Ja, men man får väl säga så här också, att det är UFO:n inte samma sak som att de kommer från yttre rymden och såna här grejer. Det behöver man kanske inte börja med, men man kan väl säga så här, att det är kanske inte den gängse uppfattning vad som normalt sett är flygfarkoster. Det finns det säkert teknik för. Det ska vi inte heller utesluta, för det kan inte vi veta nämligen. Så, och ja, det kommer väl avslöjande då i den delen, kan vi anta. Det är ju det här problemet när man får yogamammor och nazister att förenas om problemformuleringen. Då behöver man inte prata så mycket om ismer och de här lagen som måste bekämpa varandra och så vidare. Det går liksom bort helt enkelt. Det är jättebra med blågula grejer och speciellt kanske i ovala rummet, och det här var någonting som publicerades då den 10 mars, och det ska man väl tänka på att det har hänt en del sedan dess i opinionsbildningssammanhang. Och så vi har sagt det för länge sedan, att vi är väl av uppfattningen i alla fall att Ukraina kommer att spela en rätt så stor roll i när det här ska rullas upp ordentligt och rulla in i Sverige. Ukrainas roll ska nog inte bortses ifrån i den delen. Nu börjar det bli jättebra, för nu får forskningen bara vara fri om den är vänstervriden, hävdar en då sån här liten högergosse som, ja, man måste ställa sig frågan, vad är för forskningen, vad är då en högervriden forskning för någonting? Och är forskningsresultaten alltså beroende av vridning? Det låter ju som att det skulle kunna vara påverkad av det faktiskt, men vad är då, i sådana fall ska man hålla på med, och syftet med forskningen, och om det finns statsfinansiering till den här, då ska den definitivt vara till för samhällets bästa. Det tror det var helt givet. Och det måste man ju se till att den är då, annars är det ju liksom meningslöst att hålla på med det där överhuvudtaget. Jag menar, det kan inte vara upp till en var och bestämma vad det ska vara, forskas på, varför och syftet med den här forskningen, vad vill man åstadkomma och så vidare. Det går ju inte. Faktiskt. Och det här med det här patoset som ska vara drivande, det måste man ju. Det är där med specialister utan filosofisk bildning, det är ju vad det är helt enkelt i de sammanhangen, och det får man ju någonstans acceptera, att det blir inte riktigt, riktigt bra alltså. Som sagt, det var så långt gånget att RT tog upp det här med att Richard Grenell var president på Google-sökningarna, och som sagt, det där dök upp något dygn senare då. Och det är ju så att det har en betydelse därför, vilket av de här två alternativen det än handlar om, så är det någonting som leder till konsekvenser förtroendemässigt helt säkert. Så är det så. Det är sånt som vrider opinionen i det här. Och ja, man skulle kunna tänka sig att man kunde begära en dementi då av herr Grenell, men det har ju inte ens vänstertidningarna då, eller vänstertidningarna, om vi ska kalla dem för det då, i en sån här traditionell kulissbetraktelse. Det är ingen som gör det av någon anledning.
Vore inte det jävligt bra så slapp någon undra. Då kunde man ta död på det där ryktet på en gång. Mm. Men det är som det är. Donald Trump kommer tillbaka till sociala medier med egen plattform i, ja, inom 2-3 månader, så där säger någon rådgivare. Ja, om man behöver det så gör han säkert det. Absolut. Men frågan är om man behöver det. Hur är det egentligen med Google? Hur är det med Facebook och de här grejerna? Är det inte mer, så att säga, om man nu är å andra sidan ändå måste välja den, vända den breda massan med hjälp av de här instrumenten? För det kommer det bli ogörligt om man ska få att byta instrument, så att säga. Så visst kan den här spela en roll, men ja, samtidigt måste man ju se till att techjättarna inte i alla fall fortsätter att göra vad de har gjort tidigare. Med det osagt vad egentligen de gör nu. Vilket är mycket oklart i den delen. Eller rätt sagt, det är inte så särskilt oklart, men det är uppenbart att de har stackel helt enkelt. Det är helt säkert. Det där kan inte inträffa annars. Det är bara så. Ja, och här hemma då. Storbråk mellan polis och demonstranter i Malmö. Ja. Det är ju som det är. Och det är ju känslostyrt. Men vi ska inte underskatta polisen heller. Det är nog många poliser som faktiskt har koll på vad de håller på med här nu. Och kanske till och med deltar i folkbildningsprojektet i den delen. Och vem vet, det kanske till och med går att kommunicera polisen med det budskapet. Så att säga, jag vet att det här är en del av folkbildningsprojekt och ni måste spela er roll i det här. Och det här går ut på att det ska gå ordna till. Det ska inte ges utrymme för en massa jävla utsvävningar i form av våldsamheter och så vidare. Och ja, jag tror att kommunikation är vägen framåt i den delen. Faktiskt. Det är jag helt säker på. Jävla säker faktiskt. Ja, Trumps återkomst då, det är ju en i Aftonbladet förekommande artikel, kommer att helt rita om spelplanen. Och minsann, kanske för första gången i Aftonbladets historia, så gör man en rätt ren redovisning av det där. Det är liksom inte 6/8 av dum, orange och så vidare. Det är ju speciellt. Faktiskt. Det har inte hänt. En flott redovisning, måste man ju säga. Och det är ju så att Donald Trump, han styr republikanska partiet. Punkt slut, så är det bara. Inte mer än så. Och ja, och om man inte upptäckte förr, så kommer man ju då konstatera att ja, men då har ju vi ingenting att säga till om. Nej, det är just så. Då är ju partisystemet bara ett filter. Så är det, ja. Det är bara ett filter. Och det filtret är till för att inte det ska komma in en massa människor som inte friar till makten. Det är bara så. Och ja, men det är en, så att säga, det är missionet, det kommer ju inte Donald Trump att överdriva. Så är det också. Han behöver ju bara bedriva upplysning under tiden, hela tiden. Så kommer partierna att rasera sig själva. Av den anledningen att deras inneboende funktion är ju vad den är, liksom. Det är partisering. Ja, det är ju liksom inte att ena folk, eller befolkningen. Det är ju så. Ja, och det är väl lite pinsamt då när de här artiklarna börjar komma i en stridström inom bara något dygn. Så här. Fantastiskt. PK-gästens pedofilfråga till Federley. Det där är lite intressant med Fredrik Federley och hans, så att säga, situation som han befinner sig i. Och inte minst av den anledningen att han har ju då, ja, så att säga, om man nu ska kalla det för dåligt omdöme, jag ska säga, men så här istället då, det kan man ju tycka är lite olämpligt att umgås med någon som har förgripit sig på barn och sådär, men då kan man väl säga så här också, om den här vederbörande har då avtjänat sina straff då
i det här. Och då kan väl man knappast döma Fredrik Federley för att han har en relation med den där människan, om det sker på en frivillig basis båda emellan då. Så. Och det kan man väl inte klandra, och för man måste ju ändå kunna se det ur den andra perspektiven, han som har haft de här beteendena då, att, och nu har han ju avtjänat det där straffet, och det var ju liksom inte någon livstidssexuell avhållsamhet, det går ju liksom inte att klandra på det sättet. Däremot så kan man ju tycka en massa saker om det, absolut, men det är inte det som är själva frågan här alltså. Vad är vad egentligen? Och vad är det man ska tänka på här? Och vad är egentligen viktigt i det här? Kan han rehabiliteras ut? Och kan han bli förlåten? Kan det bli liksom massa olika kontroverser av det här? Om man inte så att säga dissekerar det på djupet. Ja, det kan det bli. Och det måste man göra därför. Det måste man göra. Och då får man tänka igenom hela bilden lite mer än vad man har gjort tidigare. Inte sällan i alla fall. Ja, Fredrik Federley är alltså i Carina Bergfeldts lördagssoffa, va? Har jag för mig det var. Jaha, och nu ska Karolinska institutets coronavaccin ges med elektrisk stöt. Och ja, det var väl ingen marknadskommunikationsgenialitet direkt då. Faktiskt. Och jag vet inte vad man egentligen tycker man gör mer än att reta upp folk då. För det är man ju medveten om att man gör helt säkert. Och det kan man ju tycka är bra eller dåligt. Hur som helst, vad man kan betrakta som dåligt ur ett marknadsföringsperspektiv eller opinionsbildningsperspektiv, det är ju när Carl Bildt uttrycker sig för någonting. Då vet man intuitivt att nu ska man titta lite vad det här kan vara för någonting. Och nya studier i USA säger att AstraZeneca-vaccinet mot covid-19 har 100% effektivitet för att förhindra att man hamnar på sjukhus eller får svår sjukdom. Ja. När man tar då Carl Bildt som annonsspelare och med en sån text, då är det förvånande att systemet inte redan har kollapsat under sin egen vikt faktiskt. Det är inte så mycket mer att säga egentligen än att det där är dumt. Det finns en och annan logisk kullerbykta bland de få orden redan. Och ja, vad ska man säga om det? Det är naturligtvis ingenting som sker med någon större välvilja från Carl Bildts sida, det kan jag inte tänka mig. Toppenreklam eller exponering med andra ord. Svensk influerad amerikansk forskning. Alla kommer att älska namnet Wallenberg, om man sammanfattar det där som. Det är det hela på danska. Ja, när det gäller kommunikation och Stockholms byråkratin överlag så här, så är det ju vad det är, och i det sammanhanget så är ju korruptionen helt otrolig. Och när det gäller kommun och landsting så då finns det en del att ta i helt enkelt. Och det är svårt att se att det ska gå att räkna med någonting annat än dramatik i den delen i några avseenden alltså. För det här är ju liksom inget, det är inte byggt på det sättet alls. Det här är ju gjort för att plundra och bluffa, och hela lagstiftningen är gjorda för det. Så det blir ju inte sådär jättebra kanske faktiskt. Det här med polisiär verksamhet är ju olika på olika ställen här i världen, och i Italien så har polisen gått med de här demonstranterna, och som sagt, kommunikation är ändå vägen framåt, och frågan är vad som ska behövas till för att människor ska börja kommunicera. Det är ju så.
inte så mycket annat. Upplysning är vad det är. Och jag tror väl att när man tittar över historien då så, ja, vad ska man säga? Det här är ju gamla historier med kommunikationen, och 1891 i Folkets Tidning skrevs det en liten artikel om det här med telefoner, hur bra det är med telefoner i alla möjliga sammanhang, omöjliga. Och Sverige har ju varit långt framskridet i det här hela tiden. Och med avlyssning på precis allting, alltid. Så har det varit. Och man kan väl utan att, så att säga, ta i allt för mycket påstå att det främsta syftet bakom telefonins framväxt, det var befolkningskontrollen. Det var inga ädla motiv om... Nej. Så var det inte. Det där har varit, bara varit hela tiden. Ja, i... Det är ganska sådär tragiskt att se när Joe Biden snubblar i trapporna. Det är ju, så att säga, nu säger man då öppet då att Joe Biden är dement, och det är läkare som säger det, som har jobbat i Vita huset och så vidare, att han visar klara tecken på demens och så vidare. Det är ju en, ja, trist historia, och vi får väl se vad det här för med sig. Men det är naturligtvis, som jag sagt tidigare, att det ligger ju en inte obetydlig fördel i att kunna använda då, om man nu ska göra genomstora övergripande förändringar, och det här kommer att väcka en viss aversion eller ett motstånd också, men det är lika förbannat nödvändigt. Ja, men då är det väl bra att man har någon som kan göra det åt en istället, och så slipper man ju göra det själv. Då, det är väl lite så, helt enkelt. Det är, han tas in för att städa. Det här har man väl kanske möjligen förstått lite grann här var, att det är nog, ja, det är spelat helt enkelt, och det är regisserat. Vladimir Putin ville ju att i torsdags då att han och Joe Biden skulle ha en debatt då, videodebatt. Det ville ju inte Joe Biden ha då, såklart. Det tyckte inte han var någon bra idé, och det kan man väl tänka sig sådär, och han säger väl ingenting om det. Och ja, han har ju som sagt svårt med att föra sig nu i det här, och Jill Biden är ju den som, så att säga, ska ta hand om det här covid-projektet eller covid-stimulansen. Och det kan man väl säga så här, det måste ju kännas lite sådär halv knöligt för de som faktiskt har stöttat Joe Biden med någon form av allvar då, när de konstaterade att Kim Jong-un skickar fram lillesyrran för att förolämpa Joe Biden, och Joe Biden själv, han får skicka frun för att ta hand om de här världens genom tidernas största trillion dollar covid-stimulans liksom. Eller biljon då. Ja. Och däremellan så snubblar han i trappan och säger att Kamala Harris är smartare än vad han är. Ja, det är ju lite svårt det där, tror jag, med trovärdigheten i det läget. Och ja, får vi se hur länge det håller i sig. Men som sagt, sett till hur nära de har knuffat nu, de vanliga medierna, så MSM har knuffat befolkningen med sin, alltså, kontraproduktiva rapportering, alltså den motsägelsefulla rapporteringen alltså. Och ja, det kan inte vara så där långt bort innan det börjar liksom komma någonting. Det är så. Det är svårt att se att det här ska kunna hålla många veckor till. Det är naturligtvis också, återigen, det här är det här med RFSL och de här våldtäkterna, det är ju också en sån grej som man kanske ska tänka på då. Alltså att han
har då laddat ner registret, eller har han gjort det själv då? Det verkar ju otroligt svårt att han har fått tag i de där uppgifterna någonstans. Det ser ju i alla fall spontant ut som det där har ju funnits centralt någonstans alltså. Och då är det ju lite annorlunda faktiskt. Och RFSL vill alltså inte kommentera det här ärendet förrän det är avslutat. Det är ju svårt att inte få intrycket av att RFSL faktiskt bedriver en hel del verksamhet som... ja, inte är förenligt med varken det ena eller det andra. Det får man nog. Och som sagt, om man inte har fattat det förr så kan man tänka sig att då borde man kunna fatta att fosterhandel och handel med små barn och såna här grejer, det är moraliskt tvivelaktigt. Det är bara så. Det är inget annat. Och de som inte förstår att det här har pågått i snart 100 år, ja, de gör ju inte det. Det här var ju en del av konstruktionen i det svenska folkhemmet som kanske går till historien som den värsta blåsningen på planetens historia. Eller i planet eller under planetens historia. Ja, det är väl inte sådär något sådär superbra kanske, kan man ju tycka då. Men nu är det ju så i alla fall. Och nu kommer det naturligtvis oralt covid-vaccin. Det är som sagt, motsägelserna bara haglar. Och det blir bara mer och mer tydligt att det är själva tanken. Men skräcken för den här covid-diotin, den är kraftigt avtagande hos, ja, till exempel de som följer den här kanalen och en hel del annat också. Men sen så ska man samtidigt så måste man hålla blicken klar och vid för att konstatera vad det här egentligen. Man ska inte springa in i de här reta polisen-follorna och eller hej och hå. Det är helt värdelöst faktiskt. Det är många, många, många händelser på en gång i det här. Och det är väl klart att när den här Ursula von der Leyen då och gänget säger så här då till AstraZeneca: vi har möjligheten att förbjuda planerad export, det är budskapet till AstraZeneca. Du uppfyller ditt kontrakt med Europa innan du börjar leverera till andra länder, sa EU-chefen som talat i en grupp tyska tidningar. Det är ju kanske inte så där jävla uppmuntrande då. Nu sitter man på två stolar och de håller på att glida isär i den delen också. Och det kommer på fler fronter naturligtvis. Det här är den som är kanske hetast just för sekunden då då. Ja, man kan väl tänka sig att den här historien med brittiska kungahuset också håller på att eskalera nu. Och nu är det ju frågan om det här giftermålet ägde rum när det ägde rum, eller om det inte ägde rum när det sades ägde rum. Och så vidare. Och i sådana fall så är det ju en oerhörd show som har spelats upp av den anledningen. Men vi kan vara helt säkra på att både SEC och IRS var klara för länge sedan i den delen. Det var helt säkert så. Ja, det är jävligt allvarligt antar vi om ärkebiskopen, alltså biskopen av Canterbury, då har håller sig med lögner hit och dit. Det kommer ju innebära någonting för den brittiska kyrkan i alla fall. Och som sagt, de här olika religiösa sammanslutningarna, de har ju en del att ta i alltså, om de ska kunna överleva här. Det duger inte liksom i det här korrumperade som har varit. Det finns inte en möjlighet. Det finns inte en möjlighet. Och ja, vi får väl hoppas att Ivar Arpi lämnar bulletin med glada mungiper. Det
kanske han inte gör. Och det här med vad det var för någonting, ett folkbildningsprojekt, alltså det här, det kommer flera sig. När man samlar ihop det här gänget då och försöker få in då Joakim Lamotte i det där dessutom då, alltså det är Paulina Neuding, Tino Sanadaj, Pontus Storling och sen var det Thomas Gyr och sen var det Ivar Arpi och Per Gudmundsson och Alice Teodorescu och Caroline Dahlman. Jag menar, det räcker med att känna igen ett par av de här faktiskt. Och man kan väl säga så här att i det här så man är till och med liksom så noga, eller vad man ska kalla det, säga, så öppen, eller vad man ska kalla det för då, att man väljer alltså att i det här folkbildningsprojektet så säger man så här, de här journalisterna alltså, de kallas alltså för profilerade opinionsbildare. Alltså profilerade opinionsbildare. Och man kan väl säga så här att ja, om då Paulina Neuding sa att hon inspirerades av anglosaxisk kvalitetspress och att Bulletin skulle bli en tidning som skiljer på news och views. Och hon blir omnämnd i den här Svenska Dagbladet-artikeln då, alltså, som profilerad opinionsbildare. Mm. Ja, men de kanske menar att de ska inte hålla på så mycket med news alls då, utan bara hålla på med views. Det måste vara så hon menar då, naturligtvis. Ja, de har inte ljugit då i alla fall. Så det, ja. Hur som helst då, så det kommer ju naturligtvis mer bra saker och ja, en ny studie, den här i USA, den som Carl Bildt delade också, den visade 79% effektivt och europeerna är skeptiska, men är det verkligen så att de har fullföljt alla leveransåtaganden mot USA i det här? Om inte så är fallet, så är det väl knappast troligt att USA bara släpper det. Nej. Det är inte så troligt. Faktiskt. Fransk rättegång mot IKEA-toppchefer som har spionerat på personalen med hjälp av detektiver. Intressant. Faktiskt. Inte helt sådär jättevanligt. IKEA åtalade. Det är stora straff för det där. Turkiska centralbanken sänker Betsson på börsen eftersom exponeringen för Betsson mot den turkiska liran och spelet i Turkiet är enormt stor. Betsson är på Malta. Mm. Kan man säga är lite sådär. 70% av Betssons vinst säg vara hänförlig till turkiska kopplingarna. Alltså. Ja, vi får väl se. Men som sagt, det är vad det är. Livstidspresidenten har egen rationalitet, skriver man då när det gäller Vladimir Putin, en ledare i Svenska Dagbladet. Och de naturligtvis måste ha ett antal sådana här artiklar när man... ja, livstidspresidenten har en egen rationalitet. Det går ut på alltså så man måste använda de gamla medierna för att få de här riktigt gamla hundarna att byta mönster. Det kommer inte gå på någon annan. Så det är lättare att vända på de medierna än att få... Det är mycket mindre arbete i det. Och det här är naturligtvis någonting som man har förstått för länge sedan. Men det innebär ju också att de här medierna sen är ju faktiskt mer eller mindre stendöda. I sin ursprungliga mening i vart fall, om det sen kan... Fine, whatever liksom. Men det som har varit och det kan inte fortgå. Så är det också. När man kommer då till... Och det här är ju ett antal då i Svenska Dagbladet till exempel som har fått den här hedersamma uppgiften att så att säga förklara då att det är det ena eller andra och... Det här blir så bra och så vidare.
med Joe Biden då. Det kan man ju tänka sig så här då, att om det kommer nu, kommer liksom strax braka festen loss. Europa får bara se på då. Jo, men ja, vad ska man säga? Det är som det är liksom. Det kommer inte att bli så mycket Joe Biden vad det lider här. Och sen faller allt det här som de sitter och skriver. Men det är ju som sagt, och det kan inte vara särskilt långt borta, eftersom det, vi är redan framme vid, så att säga, där det inte egentligen går att dra så många fler aspekter på de här. Då måste man byta, så att säga, fokus helt och hållet på diskursen då. Det vet jag inte om är så bra kanske ur ett strategiskt perspektiv. Men. Jaha, skattefri gräddfil, säger Maggan att det ska hon sätta punkt för. Och vill bryta skatteavtalen med Portugal och Grekland. Vän av ordning undrar ju då kanske, vänta här nu. Det var ingen som kom på det då när vi skapade det där. Att det var en sån skattefri gräddfil. Det var ingen som visste om det. Det var ingen del i den här planeringen alls bakom de här skatteavtalen. Och det här torgförde ni hårt dessutom på hemmaplan allihopa. Eller? Nej, inte den gången heller, nej. Och ja, det är ju bara vad det är. Och naturligtvis är det någon som har sett SD angripa det här till exempel. Är det verkligen möjligt att de inte kände till det här om de ska vara folkvalda i riksdagen? Nej, det är naturligtvis rena jävla löjet. Det är bara som det är nu. Vi konstaterar att Sverige gärna låter andra länder göra jobbet i Expressen, och det är journalisten Anna Dahlberg som ja skriver och förklarar. Och återigen, det är bara konstatera det att nu får de skriva det de inte vill skriva, och ja, det här kommer inte leda till rätt, det leder inte åt rätt håll, alltså det leder åt fel håll för deras tidigare ställningstaganden. Och av någon anledning så har de bytt nu. Ordentligt. Och det är väl, ja, bara att konstatera att det är många saker som, ja, det trodde man väl inte skulle hända så där i brårasket. Men visst, de kommer att, så att säga, fortsätta att mata på den här ändan uppenbarligen. För nu är det inte läge att kliva åt andra hållet. Och möjligen så kommer de undan hos en stor del av befolkningen. Det gör de garanterat inte hos alla. Det är helt säkert. Och det räcker väl med det. Som sagt, de har gjort vad de har gjort och det ska de stå för sen. Och om de nu uppriktigt söker förlåtelse, så kan de tänka sig och säga vad som är fel också. Men det kan man ju andra sidan säga så här också. Då kan ju de i någon mån anföra det argumentet som vi just håller oss med här. Att det går ju inte, kommer inte gå att vända de alla skedmatade med ny metod i den. Du måste ha sig samma sked liksom. Man får ändra på innehållet i skeden lite bara. Så det är samma frukostskeden, är samma likadan och trygg då. Liksom. Det är samma handtag och det där. Så kan man hälla i lite kanel i gröten lite grann. Sådär då. Så. Men ja, ungefär så då. Och det där är ju alltså helt anmärkningsvärt att Sverige låter gärna andra länder göra jobbet i de här sammanhangen. Det kan man ju säga är väl inte sådär skitsnyggt återigen, men ja, det är vad det är, och Sverige har liksom vad det är för något. Man tycker att det är bra att barnen i Kongo Kinshasa gräver, men det tror väl fan det liksom. Det är ju ingen som klagar på folkfördrivningar i Sudan och Sydsudan och såna här grejer. Det är inga miljörörelser, gubbaktivister där, och det är inga, alltså det är vad det är. Här i Sverige gäller plånboken då, och det är ju så här, blir lite pinsamt på efter ett tag då, som nu när hela världen ser det och undrar hur kommer det här sig liksom. Sitter de inte och säger det ena nu eller har gjort det 100 år? Ja. Och så visar det sig att det är de värsta jävla råttorna som planeten någonsin har skådat. Vi får hoppas att de förstår att det inte är hela befolkningen det här handlar om. Det handlar om ett litet fåtal svenskar. Ja,
Och som sagt, det är ju väldigt speciellt. Återigen Expressen, Bonnier Media då, har då hedersuppdraget att hålla på med det här. Och bland det första Joe Biden gjorde som president var att skärpa lagen Buy American. Ett krav på myndigheter att gynna amerikanska företag. EU har däremot öppet hus för hela världen. Vad Biden inte gjort ännu är att lyfta strafftullarna på europeisk stål, aluminium som trumplar på EU, eller lyft Trumps krav på att EU ska köpa amerikansk soja, naturgas och hummer, eller bojkottandet av nya domare i Världshandelsorganisationen. Så som sagt, hur mycket president Joe Biden egentligen är, det är ju rätt givet i så mått då. Och frågan är hur det här ska då exekveras för att få de bästa möjliga opinionsbildningsmässiga effekterna i förhållande till vad man söker. Det i sin tur beror naturligtvis på planeringshorisonten och vad som kommer efter det. Men nu ser det ut i alla fall som vi är framme vid att sagan Biden går mot sitt absoluta slut. Och det verkar svårt att tro att han kan snubbla omkring i trapporna och sätta daman på och hantera biljonbeloppen och så vidare. Med, alltså det går inte den amerikanska befolkningen med på det. Och man kan säga så här, de demokrater som inte agerar nu i den saken, de har nog inte tänkt längre vad näsan räcker. Faktiskt. Jag menar, det är väl inte så jävla svårt att tro liksom att en del amerikaner tycker att det verkar vara lite, så att säga, friluftigt med, ja, så att säga, affärsmoralen i den här familjen. Och han, det första han gör liksom, det är att ge det här till frun då. Jaha. Jaha, ska han inte få en hacka eller? Ja, kära vänner, det börjar ju dramatiskt. Veckan har ju inte börjat, mer än börjat, så ja, vad ska vi säga? Det kommer att bli en vecka att minnas. Och det ser väl ut som att Joe Bidens saga i det här håller på att komma till sitt slut. Och vi får väl hoppas att han inte lider allt för mycket av det här, så. Och vi får hoppas att fler får upp ögonen för det som nu blir allt mer uppenbart. Och ett stort tack för att ni hänger med på den här resan och att ni följer den här kanalen, att ni följer Facebook-sidor och så vidare. Och att ni ger bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt ett slag för Telegram-tjänsten och dessutom ett ytterligare slag för att följa och se igenom de här föreläsningarna, för det är bra att ha lite mer vidd på perspektivet för att kunna få en djupare, en längre tidshorisont helt enkelt. Med det så får vi väl tacka för dagens lilla event, och så hörs vi väl på onsdag, givet att inte det blir kaos ikväll eller imorgon. Okej, hej!